Idag så ska vi titta på Jaguars minsting av det nuvarande modellprogrammet som heter Jaguar XE. Den presenterades ju då som 2016 års modell om jag inte har helt fel för mig. Och tillverkas fortfarande. Den här modellen vi kör just nu är en 2017 med under 1200 mil på mätaren. Kan låta helt otroligt, men så är det faktiskt. Många bilar köps kanske av folk som har andra bilar och som, ja, de är ofta andra eller tredje bilar för att folk tycker att det här är roligt med att ha en alldeles ny Jaguar. Så just det här exemplaret har gått 1170 mil tror jag det. Och är en väldigt trevligt utrustad XE. Vi ska prata lite mer om utrustning sen när vi har bilen inne i bilhallen. Vad ska man då titta efter när man provkör en XE? Ja, det är ju egentligen precis som alla andra bilar. De här bilarna är ju fortfarande så pass nya att de flesta har inte gått speciellt långt. Och där ska ju inte vara några stora problem med dem och har inte varit heller. Kvalitetsnivån är väldigt hög. Det som man kan invända och som man då kan passa på när man provkör och känna, det är ju att bromsskivorna, ska jag ärligt säga, tycker vi har blivit lite sämre i stålkvaliteten på Jaguar de senaste 10 åren eller så. Så att det är väldigt vanligt, särskilt då på bilar som kanske inte har gått så långt eller regelbundet, att bromsarna kan vara skivorna kan vara lite rostiga och lite repiga och allmänt dassiga trots ganska låga mil. Så att man kan ju passa på att försöka göra några kraftiga inbromsningar, känna att det inte pulserar i ratten eller skälver i hela bilen så att säga. Och man kan ju också titta på detta när man tittar på bilen genom fälgarna helt enkelt. För är de alldeles för repiga eller rostiga och fläckiga, då kommer man ju känna det i pedalen, och förr eller senare behöver de ju bytas. Så till och med kan ju besiktningen ha invändningar mot dem. Annars är det ju så att några direkta fel ska man ju inte räkna med på en 2, 3, 4, 5 år gammal Jaguar, utan om den är skött som den ska så ska ju givetvis allt fungera, men det skadar ju absolut inte att testa det. Det som har förekommit på de här bilarna som det finns en kampanj på, det är på att de första årsmodellerna så var det inte helt ovanligt med ABS och antispin-problem. Det var ett litet förbiseende i konstruktionen / produktionen som gjorde att hålen som ABS-sensorerna hålen som de satt i var helt enkelt inte dränerade. Så att det gjorde att körde man då mycket när det var blött och så kom det helt enkelt in vatten i de här monteringshålen som inte kom ut. Så att ABS-sensorerna badade ju helt enkelt i vatten, vilket ju är, som ni kanske förstår, inte det helt optimala. Ska vi se här, när vi kör den här bilen nu så upptäcker vi genast att det vi pratade om lite innan, att utrustningen på Jaguarer av modernt snitt, den kan skilja något enormt på olika exemplar. Väldigt svårt att säga att men en viss modell har det här som standard, för nästan ingenting är standard. Den här bilen har ju en liten bra finess som är ganska ovanlig faktiskt. Om du filmar framåt här så ser vi att den har, ser ni vår lilla vän, vår kamera där framme också, och så ser ni att vi har en sån här on-screen display eller head-up display som gör att man kan då se hur fort vi kör, vilken inställd fart vi har och även vägmärkesavläsning. Ganska ovanlig och väldigt trevlig finess. Den är också utrustad med den stora ljudanläggningen. Den har adaptiv farthållare, vilket är väldigt ovanligt. Det är också fyrhjulsdrift till och med. Det kan skilja alltså i nypris på 2 bilar med samma motor, samma årsmodell och samma grundutförande, så kan det liksom skilja 200 000 i nypris eller ännu mer på grund av mängden utrustning som någon har plockat på. Och just det här exemplaret är då
så nära fullutrustad man egentligen kan tänka sig. Vi har elvärme i ratten. Här är stora ljudsystemet. Här är sollucka i glas. I stort sett allt. Väldigt trevligt, och särskilt så ska man ju tänka på det att om man nu är ute efter en sån här bil och så är det någon utrustningsdetalj som man tycker är jätteviktig, då ska man inte tro att bara för att alla andra man har tittat på har den här utrustningen, att just det exemplaret har det bara för att den är en dyr modell eller vad det är. Ett exempel är elvärme i stolar. Det är ju så att den här bilen har det. Den har även elvärme i ratten och elvärme i rutan. Men det är faktiskt ett tillbehör, till och med i Sverige. Så att vi som har haft elvärme i stolarna sedan 70-talet, så är det faktiskt till och med teoretiskt sett ett tillval även här i Sverige. Så att man ska kolla det jättenoga. Har den elvärme i stolarna om man nu tycker det är viktigt. Samma sak med backkamera. Jättevanligt tillbehör, men långt ifrån alla bilar har det. Och är ju en sån här grej som är, de flesta tycker är väldigt, väldigt viktigt. Den här bilen har ju bättre än så. Den har ju till och med det här lilla finessen som är rätt rolig. Ska vi se, den bilen vi måste nog ha. Den har sån här självparkering till och med. Så att Jaguars system, vi kan testa det hemma på gården, men Jaguars system är, tycker jag, betydligt trevligare än Volkswagen och Kia system, för här sköter bilen själv ratten och så berättar den för oss vad vi ska göra med gas och broms. Det vill säga att den kör inte helt själv. Personligen tycker jag det känns lite trevligare, men det kan man ju... Ja, jag tänkte, ska du prova att köra lite, Lennart? Känna, så får vi se vad en utomstående säger om en Jaguar XE att köra. Då välkomnar vi vår gästförare Lennart här till... Ja, spännande. Ja. Det är kul att köra Jaguar. Bra nyp i bromsarna. Ja. Det är skillnad mot en gammal japan som har kört i vardags. Se om du får märka fyrhjulsdriften också. Ja, det kändes där. Säger du när man kör en sån här bil, 180 hästkrafter låter inte speciellt mycket för en dock rätt så stor bil, men nog pinnar den på rätt så bra. Ja, men det gör den. Det känns väldigt behagligt, väldigt gedigen. Så jag älskar jag det här med värme i ratten. Det är en helt oumbärlig finess enligt mig. Ja, jag har ju det också på min lilla Korean, men inte en vinterbil utan värme i ratten och i sätet. Nej, och som sagt var, det gäller att vara lite uppmärksam där. Vad som är viktigt för en själv, liksom, för att det gäller ju att den som köpte bilen från början tänkte likadant som man själv har gjort. Liksom. Ja. Och sen det här med displayen i vindrutan är ju jättebra. Jo, det är ju en sån där modern finess. Överhuvudtaget kan man ju nämna det att de här bilarna är ju då säkerhetsmässigt väldigt högstående med fantastiskt bra antisladdsystem med sån här nödbromsfunktion som ju då de flesta riktigt moderna bättre bilar har. Det vill säga att skulle det dyka upp något hinder som föraren inte uppmärksammar, så till sist så tar ju bilen över kommandot och tvärbromsar själv. Jag har aldrig testat detta. Man ska inte testa det bara för att prova att det fungerar. Den griper ju alltså in väldigt, väldigt, väldigt sent, så att det är ingenting man ska experimentera med. Men alla XE och den nyare XF och F-Pacen,
har ju det här systemet som på Jaguar-språk heter AEB eller Automatic Emergency Braking. Och givetvis har de ju då airbagar överallt och alltså uppfyller alla sådana krav. För Jaguar var ju övertygad när den här bilen kom att den skulle få 5 stjärnor i Euro NCAP, och det fick den ju också. Och det som är grejen med de här NCAP-betygen, det har ju inte bara med så att säga bilens förmåga att skydda de åkande, utan även så är det ju då hur de skyddar fotgängare till exempel, där Jaguar var en pionjär på aktivt fotgängarskydd. Och det är ju också så att det finns, du kan inte få 5 stjärnor i Euro NCAP till exempel om du inte har en sån här finess som piper när man då inte har bältet på sig. Sätter vi på bältet igen. Så att det är sådana saker. Många tror liksom att det bara är ren krocksäkerhet som har med de här betygen att göra, men det är inte så, utan det har även en del andra saker. Men Jaguars alla nuvarande modeller uppfyller ju de här kraven med att åka, så att man kan ju känna att man åker väldigt säkert i dem också. Ja, nu är vi snart tillbaka i Furulund. Vad säger du om körningen så här långt? Ja, det är ju... Jag vet ju att det är den här bilhandlaren. Det här med klassiska hundvalpsavsnittet som vi har kört en gång. Jag har sett den, låt dem hålla i det och låt dem köra lite grann. Och så börjar man vilka inteckningar man ska göra i huset och kan man sälja frun och så där vidare. Ja. För att man kommer åt detta. Och jag vet att det är Arjan List. Precis. Jag vet att vi visade ju en väldigt fin Jaguar F-Type Project 7 för vår nuvarande, tyvärr avgående ordförande Stefan Evold. Och han började ju just diskutera om vilka organ han kunde sälja och sådär för att finansiera köpet. Men det slutade faktiskt med att han inte köpte den, utan han gick till... Han hade svårt att hitta någon läkare i klubben som var villig att plocka ut hans njurar och sälja. Nej, men en mycket trevlig bil. Det känns ju liksom att det är Jaguar, det är gediget. Det är ju också det man kan säga att den här bilen, många då Jaguar-fantaster, jag personligen tillhör ju de som gillar Jaguars förra försök att göra en, inom citationstecken, liten bil. Man får inte glömma att det här är ju ingen direkt liten bil, det är ju ingen småbil precis, det är ju en mellanklassare, aningen större än Golf eller så. Det är ju ingen pyttebil, men för att vara Jaguar så är den ju liten. Vi kan göra en liten specialare här, tror jag. Vi pausar här menar vi. Ja. Jo, och då är det ju så att men många Jaguar-entusiaster, de satte ju en likhetstecken mellan då X1 och X-Typen. X-Typen var ju ett försök att göra en liten bil där man utgick från en annan bilmodell eller ett annat chassi som fanns inom Ford-koncernen. Här är det ju egentligen tvärtom, att X1 är ju den första Jaguaren som producerades på Jaguars helt nya plattform som används även till de mycket dyrare modellerna. Så att det man ska ha klart för sig är att utförandet vad det gäller teknik och själva chassit och plattformen är inte på något sätt enklare eller billigare på X1. Bilen är bara mindre helt enkelt. Det är samma plattform som används till nya XF:en och som används till till F-Pacen och även E-Pacen. Så alla dessa använder då X1s inom citationstecken chassi. Med allt det innebär av aluminiumkonstruktion och så vidare. Så jag tänkte vi skulle testa den här berömda självparkeringsfinessen. Vi får köra ett litet varv runt här så vi kommer in från rätt håll så att säga. Den kan då både göra en rätvinklig parkering, alltså en vanlig som vid en stormarknad eller liknande. Och kan ju även göra fickparkering. Nu hade vi inte så många, vi hade inga bilar uppställda på ett sånt sätt att det fungerade bra med en fickparkering här, utan vi får testa att göra en rätvinklig parkering. Och då är det så att när vi då har kommit fram till den här parkeringsplatsen här framme så ska vi
kör vi liksom längs med raden av bilar och så ska vi be bilen att leta rätt på en lämplig parkeringsplats. Då ser vi här att det är en rätvinklig parkering som vi ska välja. Så. Och då står det här också i displayen här framför oss, så står det också rätvinklig parkering söker, står det. Och då ska vi köra längs med de här bilarna här. Precis, nu har den hittat ett utrymme. Kör framåt, säger den. Berättar den för mig vad jag ska göra här, säger ni. Kör framåt, det är väl vad den vill köra. Stanna. Välj R. Jo. Och nu ser ni här att nu kommer det här auto, en bild på ratten och auto. Och så står det backa försiktigt. Det innebär att jag ska göra så här. Och så ska jag släppa bromsen. Stopp, välj det. Och så välj R igen. Alltså jag tror jag hade klarat det här bättre själv om jag ska vara ärlig. Kör försiktigt framåt. Jag tror också att det är för att de står inte riktigt rakt här bilarna, så att de lurar sig lite. Så, rätvinklig parkering, stanna, parkeringsassistans stängs av. Så nu får vi gå ut och titta hur det ser ut. Ja, där har vi parkeringen. Det blev ju ganska bra, även om det tog lite tid. Den fick ratta några gånger, bilen. Men det gick ju fint. Ska vi passa på att titta lite när vi nu står vid bilen. Där har vi lite olika saker som man ser här som är lite speciella. Här uppe sitter ju då kameror som har med det här nödbromssystemet att göra. Och här är ju även regnsensorn till torkarna. Och sen har vi en form av radar här som också har med detta systemet och med den adaptiva farthållaren att göra. Sen finns det lite olika sorters strålkastare också på de här bilarna. Den här har ju då de här lite dyrare strålkastarna av LED-typ. Finns ju även xenonstrålkastare. Och sen kan man säga här att den här bilen har även keyless entry, vilket är en trevlig finess. Det syns tydligt på att den har en liten en liten rund plopp här, eller intryckning. Så när man ska låsa bilen så trycker man bara där så låser den sig. Det här är ju en sån där grej som förekommer på alla Jaguar med keyless entry, att kunder och ägare och så vidare som inte förstår hur det här systemet fungerar. För att många har haft bilen i flera år och aldrig fattat att de har keyless entry. Utan de har alltid låst upp bilen med fjärrkontrollen. Sen har de av någon anledning bytt batterier i fjärrkontrollen till exempel. Och så vill de testa att allting funkar. Så låser de. Ja, den låste sig.
Ja, men så blev de lite misstänksamma ändå och skulle kolla. Funkade den nu verkligen? Och så, nej, bilen blev ju inte låst. Fast det är den ju. Det är bara för att vi har nyckeln så här nära som den går att öppna. Jag sålde en gång en bil och mannen och jag förklarade allt detta för honom, men sen kom han dagen därpå och berättade att han inte sovit på hela natten för att han hade inte lyckats låsa bilen, trodde han. Men när han så småningom förstod att han hade lyckats så kom han ihåg vad jag hade berättat för honom. Det vill säga att om vi nu låser bilen så här och så lägger vi nyckeln här borta. Och vi ser hur lång räckvidd den har. Då är den ju låst. Och samma sak om man gör motsatsa grejen här. Många, ska vi säga, om vi nu försöker låsa bilen så går inte det, va? Händer ingenting. Och det beror på att nyckeln är för långt borta. Så man måste vara lite försiktig med det om man har keyless entry och tänka på att man verkligen har låst bilen. Vanligt tillbehör på de här, väldigt trevligt, är att det är heltonade rutor. Det gör trevligt om man har barn där bak och så. Och sen har denna bilen också eldriven baklucka. Återigen en ganska ovanlig finess på XE. XE är ju som sagt var en lite billigare bil från början, vilket ju gör att många gånger också kanske inte folk har kostat på dem riktigt lika många tillbehör som en XF eller en F-Pace. Det innebär egentligen inte att F-Pacen eller XF är bättre standardutrustad, för det är de egentligen inte, utan det är bara just det att det är vanligare med fler tillbehör. Här har vi också en intressant liten grej. Det här är ju för att fylla på den här dieselavgasreningsvätskan. Man kallar den ju oftast i Sverige för AdBlue. Jaguar kallar den för DPF Fluid, Diesel Particulate Filter Fluid. Och det är ju en sån här som tillsätts för att rena då. Och det är faktiskt ganska lätt att fylla på. Det man ska vara försiktig med två saker. Bilen berättar för en precis vad man ska göra. Att man ska aldrig fylla på mer än vad bilen ber om, för då kan man få problem. Och man ska heller aldrig köra slut på den. Följer man bara de två enkla råden så är det väldigt lätt att fylla på. Det blir inte svårare än att fylla på spolarvätska. Det följer med bilen oftast en sån här liten tratt för att fylla på. Och det följer ju också med när man köper en sån här dunk. De kan man köpa på en mack eller vad som helst. Man ska vara lite försiktig dock och inte spilla, för att som ni ser så sitter ju den på XE och på flera andra Jaguar-modeller så sitter den ju inne i bagaget. Någon modell sitter den vid tanklocket och det är ju egentligen lite bättre, för den här vätskan, spiller man den luktar väldigt illa och dessutom så blir det vita liksom fläckar av kristaller. Det är nämligen så att det här, en del kallar det ju för dieselpiss, och det är ju urinämne faktiskt. Så att det är ju därför den inte luktar så trevligt. Så man ska vara försiktig och inte spilla. Det är inget som är hopplöst att få bort eller någonting, men det är inte så trevligt att köra omkring med det. Ja, då ska vi visa en XE till här. Om ni ser här så är ju detta en lite äldre än 2016 års modell. R-Sport, väldigt trevlig specifikation. Den körs av en av mina kära kollegor här på firman som har haft den i 4 år. Som låter hälsa att han har varit så nöjd med bilen att han inte har sett någon anledning till att byta. Nu så har han funderat ett tag i alla fall, för att nu vill han ha den senaste utgåvan av XE. Och det ser ni här att detta är då årsmodell 2020. Då bilen fick en ganska så rejäl ansiktslyft. Man ser det på formen på strålkastarna. De liksom är mera spetsiga, går ner här, och här är liksom den här lilla böjen här. Det är ganska subtila skillnader. Det är också en lite större grill. Dock har vi inte Jaguar gått till sådana ytterligheter som vissa bilmärken från Bayern som låter grillen täcka hela nosen. Ja, lite överhuvudtaget lite annat utseende här. Sidorna är ju stort sett likadana. Syns inga stora skillnader. Bak till ser ni att den har fått en ny sån här, ja vad kallar man det? Splitter kallar man det väl ibland. Avslutet på stötfångaren ner till. Och att baklamporna också är lite annorlunda. Inuti har det hänt betydligt större saker egentligen.
Här har ju då Jaguars lilla knopp för växelväljaren, den har försvunnit. Det blir ett helt ny ratt. Hela infotainmentsystemet är nytt. Om du går runt på andra sidan, Lennart ska visa. Då ser vi här att vi har fått som sagt en helt ny ratt med helt andra funktionerna är ju egentligen de samma, men den har ett helt nytt utseende. Vi har även fått en helt ny display här framför oss, alltså själva instrumentdisplayen. Ni ser att den är betydligt uppdaterad och man kan få upp kartan här i mitten och den är då man kan få man kan ändra allt möjligt med head-up-displayen, man kan göra infopanelen som sagt vad kan ändras. Där har vi fått karta, vi kan få istället om vi hellre vill ha media kan vi få det där. Oj, nu gjorde vi något här. Nu gjorde vi röstnamn, ja. Där. Från tandvården. Ja, nu fick vi att vi dansbandskanalen som vi lyssnar på här, tydligen. Det kom här. Så man kan välja mycket mer och vi har en helt ny display här. Sen vi har där vi kan se om hela radiopanelen och allting här är då och man kan få inställningarna här för skärmen och välj startskärm vi vill använda, att vi har telefon till exempel, eller ville vi inte, vi ville media. Ja, då kommer det där uppe. Så att det här är liksom den moderna X1 och den har då även fått F-typens växelspak och man tyckte väl att det här med den här det som var väldigt modernt och roligt när XF:en först kom 2008, man tyckte väl att det började kännas lite gammalt helt enkelt. Sen har vi också på den här har vi även nu ska vi se om vi kan förstå hur den fungerar. Backspegeln här är nämligen nu ska vi se här. Jag fattar inte den. Det är nämligen så att det här är inte en vanlig backspegel, det här är en nu så. Nu säger ni här att detta är inte en vanlig backspegel, detta är ju en kamera. Så att man kan, hur man ställer in backspegeln här, det har inte något betydelse vad man ser, utan vi ser ju i backkameran nu, vi ser ju liksom vad som om man kan ändra hur ljus bilden är och man kan ändra hur den är riktad, ser ni? Ja, om man nu så, ja precis. Så kan man rikta. Det här känns ju bättre. Nu ser vi lite vad det är som händer bakom oss. Men man kan höja den lite. Ja, så kanske lagom. Så att väldigt avancerat. Nu ser vi då precis vad som händer bakom oss. Och det gäller
funkar ju då även om vi kör framåt. Nu hade jag backkameran i, men så att jag antar att den använder backkamerans information för detta. Jag har inte trängt in i det mer noggrant. Återigen, alla de här finesserna är inte standard på en 2020, utan det är ju så att om jag ska upprepa någonting igen, så är det så att titta noga på ert tilltänkta köp, vad det har för utrustning, om du bryr dig om det. Det finns ju mycket av den här utrustningen som man aldrig någonsin skulle använda. Jag menar, om vi tittar här vad som finns. Den har det här In Control Apps. Det innebär att man kan spegla sin telefon. Man kopplar in den på ett speciellt sätt. De flesta använder det aldrig. Man kan själv söka med webbläsare här. Återigen, hur många använder det egentligen? Den har smarta inställningar. Den lär sig här hur vi vill ha det. Och, alltså, väldigt många kunder tycker det är så roligt att bilen är fullutrustad, men de använder aldrig de här finesserna. Så att man måste tänka efter, vad är det som är viktigt för mig? Är det en backkamera som är viktig? Ja, då ska jag se till att köpa en bil som har backkamera. Är det så att jag verkligen måste ha den stora ljudsystemet, ja då ska jag göra det, va? Men samtidigt så kanske man inte ska jaga fullutrustning bara för den sakens skull. Just det, någonting vi helt har glömt att prata om. Det kan vi göra in i bilhallen, Lennart. Vi gör så att vi går in i bilhallen och pratar om vilka motorer som finns. Då ska vi se vad som finns under locket. Och nu har vi ytterligare en bil. Vi har flera XE inne just idag. Här har vi en bil som är en färg som är väldigt ovanlig, som heter Caldera Red. Och då har vi så att här sitter de bilarna som vi har provat här ute tidigare. De är den vanligaste motorn som kallas för 2.0D från Jaguars sida, som är alltså en 2 liters dieselmotor på 180 hästkrafter oftast. Den finns även i en ekonomivariant på 163, men vanligast är 180 hästars dieseln. Och då är det en motorfamilj som heter så mycket som Jaguar Ingenium. Ingenium-motorn är ju då framtagen för Jaguar Land Rover och används bara av dem, så att säga. Så det är en ren Jaguar Land Rover-produkt. Den motorn finns ju då oftast som sagt var 163 och 180 hästar. Finns även i bensinvariant på då, som detta exemplar, 200 hästkrafter och 250 hästar. Det är en 4-cylindrig motor med turbo. Otroligt omtyckt. Stark och väldigt mjuk och trevlig gång. Man märker inte mycket att det är en 4-cylindrig diesel man kör, utan man överraskas verkligen över det trevliga gångkulturen. Också väldigt bränslesnåla. Med dieselmotorn så är det realistiskt att komma under halvlitern i blandad körning. Inga som helst problem. Och riktiga långkörningar med dieselmotorn, om man inte kör speciellt fort, så kan man komma ner mot 0,4 också. Bensinerna är såklart en aning törstigare, men inte så där väldigt mycket. Sen finns det specialmodeller. Det finns ju då den som heter S-modellen, som har ju då F-typens V6 med kompressor 340. Finns till och med en fåtal 380 hästkrafters bilar. Det är ju verkliga, vad ska vi kalla det, monster. Otroligt snabba. För vanligt bruk så räcker de här 4-cylindriga maskinerna alldeles utmärkt väl. Går som sagt var både billigt och snällt, och är dessutom billiga att underhålla. De ska inte servas speciellt ofta, och servicerna är inte speciellt dyra. Skiljer lite grann på olika årsmodeller och olika motorstorlekar. Om det antingen har man då 12 eller 24 månaders service. Och dessutom har de ju då ingen eländig kamrem som ska bytas med väldigt dyra kostnader, utan Ingenium-motorn har ju kamkedja. De har nästan alltid automatlåda. Det finns manuella XE. De få gånger vi har haft någon sån inne har jag ju fått uppleva att de allra flesta kunder efterfrågar automat. Så att
Jag brukar i och för sig säga till kunder att tänk inte på vad du ska göra när du ska sälja bilen, när du köper den redan. Men här är det frågan om att är det inte så att du har tänkt behålla bilen väldigt länge, så frågan är om du ska undvika en manuell bil, för de är inte lätta att sälja. En annan sak som man kan vara värt att tänka på, det är att basmodellerna av XC, den allra basmodellen, jag har pratat väldigt mycket om utrustning här, jag ska prata lite till, sen ska jag lova inte säga mer. Det är nämligen så att det finns egentligen på de här första årsmodellerna så finns det 3 basutrustningar eller baspaket. Det finns en som heter Pure, och det har vi ingen här. Och det beror bland annat på att de inte är speciellt populära på andra- och tredjehandsmarknaden. De har alltså en vanlig tygklädsel, alltså ja, som vilken bil som helst egentligen. Och den är ju jättetrevlig och skön att sitta på allting, men Jaguar-folket tycker inte att den känns speciellt lyxig. Så Pure-modellen har ju vanlig tygklädsel. Finns andra skillnader också, men framförallt så är det den här rena tygklädseln. Sen finns det den modellen som heter R-Sport, som ju är denna. Och då har den sportstolar. Och just det här exemplaret har då helskinn, men vanligast på R-Sport-modellen är att man har mittdelen av stolen i en sorts speciellt tyg och sen har man sidorna i skinn. Den delläderklädseln är både trevlig och ganska omtyckt faktiskt, så det behöver inte vara något nackdel. Men Pure-modellen ska man fundera. Köper man den till rätt pris om man gillar bilen så absolut, men den är lite svårare att sälja. Sen finns det ju den modellen som heter Prestige och nej, det är också en R-Sport, den som står där borta. Vi har ingen Prestige inne nu, men Prestige har då en mer traditionell helläderklädsel som inte är så här i de här sportstolarna. Så att det är en sån sak man också ska tänka på, vad det sitter för klädsel i bilen. Sen är det så att den här automatlådan är ju oftast kopplad till tvåhjulsdrift. Funkar alldeles utmärkt. De allra flesta bilarna är tvåhjulsdrivna. Finns också en del fyrhjulsdrivna. Den blåa bilen vi provkörde tidigare, den är fyrhjulsdriven. Innebär väl inga direkta nackdelar än annat än att såklart att en aning lite törstigare. Alltså för att det snurrar ju trots allt med hela tiden. Det är ju permanent fyrhjulsdrift. Så som sagt var, ni som funderar på XC, tänk gärna att det här är en riktig kvalitets- och lyxprodukt i lite mindre förpackning. Här ser ni förresten hur soltaket öppnas. Det är lite roligt. Det är ett helt tak som liksom läggs utanpå. Det finns även ett panoramatak som inte är öppningsbart på de här bilarna, men det här öppningsbara panoramataket, det går bak och lägger sig ovanpå på det här sättet när man öppnar.